Lova, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Tack så mycket. Varför har du valt att ta steget hit till Djurgården? Det känns som en väldigt ambitiös och framåt lutad förening som verkligen vill utveckla damsidan ännu mer och som är väldigt bra organisatoriskt och involverar damerna mycket och som verkligen vill framåt där. Så det känns som en spännande resa att vara med på. Och någonting spännande som du har gjort också, du har varit en sejour ute i Europa. Kan du berätta om vad du har upplevt där nere? Jo, men precis. Jag var nere i Spanien då första halvåret på 2021 på vårsäsongen där. Och fick bland annat spela en final i Spanska cupen mot Barcelona. Så det var väldigt häftigt. Och ja, tyvärr så slutade det med att vi åkte ur serien och jag förflyttade mig till Frankrike och AS Gisoyo. Och spelade de första 4 månaderna då, där på den säsongen. Och sen valde jag att dra mig hemåt igen på grund av olika anledningar. Och nu sitter vi här. Så jag är supernöjd med hur senaste året har blivit ändå till slut. I och med att jag hamnat här. Ja, och hur utvecklande var det att vara nere i Europa och testa någonting nytt? Jätteutvecklande. Speciellt som spelare att få testa på nya spelsätt och en annan slags fotboll som är betydligt mycket mer teknisk skulle jag säga än den här. Så det har utvecklat mig som spelare väldigt mycket. I och med att den tekniska biten kanske inte är min specialitet som fotbollsspelare så har det varit väldigt bidragande att jag har tagit steg framåt som fotbollsspelare. Och nu när du kommer till Djurgården då, vad anser du själv då? Vad kan du bidra med här till Djurgården 2022? Förhoppningsvis ska jag kunna bidra med en tyngd i anfallsspelet och ett targetspel. Och framförallt ett boxspel där man ska vara där det händer liksom, inne i boxen och förhoppningsvis kunna trycka dit lite bollar. Och bakgrunden i svensk fotboll då, kan du berätta lite om den? Ja, jag har spelat i Kvarnsvedens IK mellan 2013 och 2018 egentligen då. Varav 2 säsonger i Damasvenskan och resten i Elitettan. Sen så flyttade jag till Umeå i samband med plugg och fotboll. Då, och spelade 1,5 säsong i Elitettan och sen 1 säsong i Damasvenskan där med Umeå 2020. Kommer du flytta till Stockholm då? Hur ska det bli? Det ska bli jättekul att få komma till storstan. Liksom. Man har bott i några småstäder nu så att, ja, men det ska bli spännande med allt det erbjuder och så. Och laget har du rätt bra koll på. Du har redan hunnit träna med dina nya lagkompisar. Ja, precis. Jag har kört några pass nu så det är väldigt skönt att vara igång. Och sen känner du några sen tidigare också? Ja, precis. Jag har spelat med Sanna Kullberg i 2,5 år i Umeå. Så vi satt bredvid varandra i omklädningsrummet där uppe så det är en väldigt trygghet att ha henne här så här, direkt från start när man kom hit. Anders då, vid sidan av fotbollen, hur skulle du vilja beskriva dig själv? Jag skulle vilja beskriva mig som en ambitiös person. Envis och ja, jag vill utvecklas hela tiden och upptäcka nya saker och utvecklas och framåt. Jag har hört att du pluggar vid sidan av också, att du går på läkarlinjen. Ja, men precis. Jag har läst 5 terminer uppe på läkarprogrammet i Umeå. Men valde att ta en paus från det nu när jag flyttade till Spanien då. För att satsa lite mer på fotbollen. Sådär. Det kan man ju bara göra under en begränsad tid i sitt liv tänkte jag, så att då kan man ta plugget sen. Har du några planer på att återuppta det nu? Plugget får nog vänta ett tag till i alla fall. Så får man se vart karriären leder en liksom och om det blir aktuellt med att börja plugga någon gång inom den närmaste framtiden. Men just nu är jag fullt fokus på de här 2 säsongerna som jag har framför mig i Djurgården. Personliga målsättningar då? Jag vill kunna bidra till att laget gör en så bra säsong som möjligt. Det är väl mitt enda mål. Så. Sen om det vad det inkluderar i siffror och förhoppningsvis då många poäng. Men det viktigaste för mig är att det går bra för Djurgården som lag och som förening. Och vad tror du om Djurgården då inför säsongen som kommer? Jag tror att det kommer gå bra tror jag. Det känns som en väldigt spännande grupp och att den här försäsongen, vi har mycket att jobba på för att få ihop det. Men får vi ihop det bra så tror jag att det kan ta oss till väldigt höga höjder. Tackar så mycket Lova och återigen varmt välkommen hit. Tack så mycket. Hej.